sa det där låter inte så bra så. Välkommen till en video. Välkommen. Fuck you eller? Okej, ska jag. Idag ska vi kolla på era videoklipp igen. De här era fucking videoklipp, jag ska. Jag minns det hur det är en video. Exakt sådär i en jävla... I någon case av din video. Ja. Vi ska kolla på era videoklipp. Det är typ en rätt populär serie på den här kanalen. Jag fattar inte egentligen varför. Men folk tycker det är kul. Och det är roligt. Och då gör vi det. Jag är inne på min gamla den här videon. Åh nej, vad lökigt. Vad fan gör jag och vad fan gör jag? Ja, det är sjukt lökigt. Det är sjukt lökigt. Jag säger inte att det är mindre lökigt nu, men ja. Vill ni se mer sådär? Pausa videon, lämna like och kommentera swag. Okej, nej. Fan vad cringe. Okej. Vad ska vi kommentera? Nej, skriv att vi ska kolla er kanal bara. Det är standard liksom. Och sen så tycker jag vi kollar in på lite kanaler vi kan kolla på helt enkelt. Hej Sampe, jag har gjort en roast på min kanal. Kolla jättegärna in den så är det länge. Vi kollar in den här roasten Nej! Jag såg den här igår. Du kommer dö till Du kommer dö. Du kommer dö. Jag måste höra ljud då. Alltså det här är helt otroligt. Rosa Sampe vet. Det här är helt alltså till. Du kommer dö. Ni kommer dö också. Det här är det sjukaste jag har sett. Okej. Sampe, sluta bara långa bickan. Den är så liten så snälla, ta ner den i fickan. Åh nej. Vad fan gör han? Exakt. Kalle Klöv. Sampe, vet vad du vann guldtubben men du var fast vettigare än min lilltå. Då är det illa och snälla, kan du... Bra att han såhär matchar också du är bara klippet med sången. Snälla! Vad fan händer där? Yeah, fuck life. Aha. Du är så dålig på CS, skulle inte förvåna mig om du var silver. För du får inga matches på din Tinder. Samuel, du är... Samuel! Hur känns det att ha så många subs när det är en av världens alla noobs? Dina prenumeranter, de skiljs och vet du varför? För du har inga skills. Nej. Du gör bara videos när du sitter och... Vad gör han? Du gör bara videos! Sampe suger. Sampe, du är inte ens stark. Du kanske borde börja gå på brottning. Du kallar dig king, men du är bara drottning. Oh my god, tack Sampe! Är bara dislikar den alltså. Ni, va? Jag ska vara här, skoja. Det var inte schysst sagt alls. All right. Snälla kolla, annars äter jag hamburgare. Ja, men kolla på den här. Ja. Hej. 40 minuter lång video, GTA. Och vad fan är det här? Det var sånt där du gjorde förr i tiden när CS typ såhär kompisar hela matcherna. Vi vill se vloggar! 1, 2, 3! Han har Minecraft-bild. Nej men vad fan det här. Kolla min kanal, jag är vloggar. Noel vet vad vi kollar på. Ja, här, där kan vara nice. Åh, jävla gullig. God morgon på er. Just nu kalas och musik. Antar jag att jag ses för jävla. Men jag vill också höra vad fan. Det här. Boom. Så nu har jag kläder på mig. Boom, nu har jag kläder på mig. Sen så drar han och jag ner på stan. Ner på stan. Där har vi han. Kolla kepan. Den där hjälmen är fan för stor för honom alltså. Way. Vad har du köpt? Nej, jag... Vad har du köpt? Vad har du köpt? Kolla. Vad har du köpt? Kolla vad gulligt finger. Jag bara... Jävlar! Det är rave alltså. Åh nej. Vad hände? Han skrek. Åh nej. Vad gör hon ens? Så här med handen framför bara. Det där är det fan DJ jag på den där då. Kan man det? Nu är vi ute av... Vad fan var det där? Det där var sjukt random. Ja, jag fattar inte, men det var kul ändå. Så vi ger dem en like. Ja, like. Allt det där med Nocco. Det är så jävla många som gör Nocco-videos nu. Och man vet ju, man kanske råkar veta varför de gör de videorna. Varför gör de dem? På grund av oss. Nej, men vad fan? Vadå? Har du tänkt på att alla videos som är Nocco för det har för mycket visningar. Alla trendar ju typ. Alltså, alltså min video var ju bara spontant att det blev så jag kände bara att det passar bra in. Men alla är ju just den där testa Nocco alltså. Testa alla Nocco smaker. Det är så mainstream alltså. Testa Nocco, alltså hela YouTube, svensk YouTube bara överfyllt av Nocco alltså. Det är typ så alltså. Men folk som gjort de där testar alla Nocco smaker, de har inte ens alla Noccos. Ingen har haft typ Nocco PVO. Nej. Ingen alltså har typ, det är jättemånga som typ glömmer massa Noccos. Jag fattar inte. Så det är inte real alltså. Ja, men vi kanske borde kolla då. Hej och välkomna till en ny och tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska vi testa. Det är väl 15 års gräns på Nocco? Hur många år är du? 15 eller 13 års gräns på Nocco? Let's fucking go. Va? Japp, då vet jag. Jag fattar ingenting där. 25 special. Med sin brorsa. Tjena,
Eller tjolupa. Idag så ska vi göra en Q&A med min brorsa. Gå in och prenumerera. Jävlar vad han ser arg ut. Ja, han bara, måste jag vara med i videon? Typ som du känner nu. Till Q&A. Vilken är din favoritglass? Nocco Caribbean. Va? Hans favoritglass, gissa vad det var? Nej. Gissa. Piggelin. Nocco Caribbean. Nej. Den, alltså den är inte så, alltså Magnum är typ godare. Ja. Vad fan? Caribbean. Samma Nocco. Det är en isglass, vem har isglass som special? Eller som special favorit? Alla har helt olika smaker, det har vi lärt oss. Okej, det här videoklippet har tagits bort av användaren, då vet jag. Hej och välkommen till en ny video på min kanal då. Och jag vill bara säga tack som fan för 100 prenumeranter. Fan, jag smörde sådär då. Men det är såhär, de ska göra äckligt typ. Åh oh, fy fan, jag visar. Åh. Alltså. Oh. Luktar inte så. Mm. Fresh. Nej. Alltså, glid. Jo, jag det går inte. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu ska du ska dricka mitt för dig YouTube alltså. Jag ska testa att dricka lite dricker och annars är inte min kanal. Annars är Leon Blad. Åh, just det, ja. Prenumerera på Leon Blad. Han har 15 subs just nu. Ska vi se hur många subs han har nästa dag. Eller 3 dagar. Han käkar ju typ. Ja. Ser jättegott ut. Är det ägggrejer? Hallon. Ja, det är det där man säger. Och cornflakes. Ägg, cornflakes, hallon. Det luktar äckligt. Men titta på mina spit. Jag visste det där, Loke! Tycker att det var god? Tycker att det var god? Varför tar de vatten som inte smakar någonting, typ? Tycker den var god, frågan. Alltså, om någon tycker ägg, hallon, och cornflakes och något mer skit är gott i en röra, då får du fan ett pris. Vad fan är det här? Gör egen Nocco-choklad. Vänta, kolla på den. Så här, så vi ska bara lägga in i en mikro och smälta. I sitt rum också. Ah, mikro i sitt rum, eller vad är det? Kylskåp. Nej, kylskåp i sitt rum. Och mikro. Nej, för fan vad löket, för fan löket. Men jag känner för mer choklad. Jag kan bo på rummet. Spitsa dig innan, så. Åh! Ta den där! Vad gör du? Åh, fy fan. Nocco choklad. Och vad säger du? Det ser ut som vatten. Som någon skitig. Men jävla. Det är som vatten som någon skitig. Vi får helt enkelt ställa in den där i kylen och kolla hur den blir till slut, så. Jag ser billigt spitserna typ där. Jag ser de billigt spitserna. Nu var jag redo på testet här. Riktig jävla Dreamhack Gamer alltså. Fan vad gott. Fan vad gott, sa det? Ja. Men fan, här ska man ju egentligen göra till en riktig god. Kan se hur äckligt det ser ut. Marabou-choklad. Men grejen är så att det handlar ju bara i Marabou. Ja. Och sen Nocco, jag tror Nocco-smaken försvinner i där. Eller? Men hallå, undrar det är koffein kvar i det. Undrar det är koffein där godiset. Jag tror typ det. Alltså. Fattar såhär koffeingodis. Det får en like, det får en like. Det var ändå såhär. Nu ska jag hitta. Okej, okay, okej. Okay. Det har mer dislikes än likes. Titta. Är det äkta Supreme eller? Du ser dålig så du inte ens duger, ey. Du tror du kan rappa som Hailey Matthews pappa. Om ni inte vet vem så är det Eminem. Yo. Hej allihopa, idag ska jag... Nej, vad gulligt. Nej, vad gulligt. Nej, vad gulligt, kolla på hon. Kolla. Dutta, ja. Titta. Den här är fan större än hans huvud alltså. Headset, kolla hur stort det är. Nej. Oh my god. Kolla. Vilken jävla kung alltså. Det här är fan fan på min video. Finns det mer då? Nej, men det är skitbara. Det här ska gå. Det är typ Adam alltså. Varför är sånt här så jävla kul? Jag var inte beredd på det. Men det är en av dem som är i målbrott och som gör det. Lyssna i slutet. Men chilla.
Aj, aj. Alright, gott folk, om ni diggar videon, glöm inte att tumma upp den och kommentera om ni ska kunna in era kanaler nästa gång. Det är vloggar vi vill se, vloggar typ såhär, allting typ såhär. Eller om ni gamer och webcam, då är det nice, eller hur? Man måste se ansiktet liksom. Precis, man vill inte kolla på gameplay med musik liksom. Om ni diggar videon, glöm inte att tumma upp som jag sa. Prenumerera på kanalen, nya, så får ni det så jävla fucking bra. Fucking bra så länge. Ding, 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 ding.